Då ska vi se, då ska jag skriva det här som en potens med basen 7. Och Då tar jag och tittar på den här parentesen till att börja med 7 upphöjt till 2 upphöjt till 3. Den här delen kan jag skriva om med hjälp av potenslagarna. Och då låter jag den första delen vara oändrad. Så jag skriver 7 upphöjt till minus 4 multiplicerat med. och Om det står så här 7 upphöjt till 2 upphöjt till 3 så kan jag skriva det som 7 upphöjt till 2 multiplicerat med 3 som är 6. Sådär. Och sedan eftersom att jag har samma baser så kan jag skriva det här som 7 upphöjt till och så är det den exponenten minus 4 adderat med den exponenten som är 6, alltså minus 4 plus 6. Och det här är då detsamma som 7 upphöjt till 2. Så svaret på den här uppgiften blir då 7 upphöjt till 2. Jag ska alltså inte skriva 49 här utan jag skulle skriva som en potens med basen 7. Så 7 upphöjt till 2 är mitt svar.